42, 14 eh, Vilket lägesmått är lämpligt att ange? Förklara Längden, centimeter, hos svärmcellrosor är 150, 280, 120, 160, 140. Jag kan tänka att eh, det finns extremvärde. Eh, 280 sticker ut. Så oftast använder man inte medelvärde. Men vi tittar till alla tar vi A där då. Om vi tar medelvärde först. Värde. Så tar vi 150 adderar med 280 med 120 där med 160 adderar med 140. Dividerat det med en 5. Så ser vi att det 170 Centimeter per styck ska det vara. per stick. Och medianen Om vi ordnar den här nu då har vi 120 först sen har vi 140, 150 och sen 160, 280. Vad har vi som vi har sagt? 1 plus 1 dividerar med 2. Alltså den tredje platsen. Därför att 5 plus 1 är 6. Så har vi 1, 2, 3. Det är 150. Ska det vara medianen? Centimeter per steg. Om man tittar på, på medelvärde. Det ska vara mellan här I medelvärde. Alltså 160 och 280 det är inte sant, därför att medelvärdet måste vara någonstans mi, ah, inte mitt emellan, men någonstans mellan i alla fall. Men den här visar att det är inte det. Så jag kan inte använda medelvärdet den här gången. Typvärde, det kan jag inte. Det finns ingen som sticker ut. Ingen två stycken, ingen tre stycken. Okej, okay. det är B. Där har vi en antenna. Bio. Eh, antalet barn i 11 olika, olika familjer är som vi ser där. ska vi tittar så har vi eh, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah. Humanitär 1, 2, 3, 4, 5, 6, det är 12, 13, 14, 15. Så medelvärde är. 15 dividerat med hur många? 11 Så har vi 15 dividerat med 11 så har vi ungefär 1, 36 eller ungefär 1. Cirka 1, 1. 1. En. Eh, styck per familj och median så har vi hur många nollor, om vi gör ordning på den så har vi två nollor. Hur många ettor? Et, ett, två, tre. Ett, två, tre. Och sen har vi, e vi med då? två stycken. Två. En, två, tre, fyra, fem, sex. Så har vi medianen, har vi 11 plus 1, med 2, det ska vara sjätte. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5. Och det ska vara 2 stycken. Per familj. Jag fick här fick det 1,36. Om man tittar här, 1,36 är det 1 är lite emellan ändå, det är inte så... Eh, N är inte så att det är någonstans här. Eller någonstans här. Så jag kan ändå fortfarande använda medelvärde och median, det, det fungerar. De, de behöver inte vara lika som vi har gjort hittills, men de kan funka fortfarande. Så vill man ha, ja, eh, med decimaler här, särskilt när det inte är sådana exakta grejer. Eh, ja, i C, färgen på sju olika cirklar, cyklar är, det är bara den här, det finns ingen, ingen som antyder siffror så ja, vi kan väl plocka den som är mest färg då, förekommande röd, röd, röd. Så det är bara typvärde vi kan använda här, inget mer.